Har du en projektidé som behöver en ny detaljplan och är kön för att starta detaljplanen väldigt lång? Kanske finns det möjlighet att uppvakta kommunen med förslag om en byggaktördriven planprocess. Du som byggaktör kan driva detaljplaneprocessen samtidigt som det lagstiftande myndighetsansvaret finns kvar hos kommunen. Men det är du som exploatör som till stor del leder, styr och genomför detaljplaneförloppet. Vi på Tyréns kan stötta dig genom hela processen. Vi kan lagstiftningen och vi vet och förstår hur kommunen jobbar. Vi kan också med vår breda kompetens ta fram alla de olika handlingar och utredningar som din plan behöver. Tyckte du att det här lät intressant och vill du veta mer så tveka inte att ta kontakt med oss på Tyréns.